Det är nummer 8, Valstad Ty, och Per-Ole Mittfjeld vinner. Vi ska säga det att vi har ingen ordningsföljd klar ännu. Vi har ingen ordningsföljd klar ännu. Ja du, Per-Ole, du kommer med solen. Ja, det är synd. Det är inte fler att löpa nu. Det är ett till, men det kunde ha varit fler. Det var en rejäl häst, och det var nu sprack det så att han tog första segern. Ja da, han har ju gått fina löp i Norge och lite halvtrög och sån där, men han gick väl lite ner motståndsmässigt idag, så han tog en förtjänt och fin seger. Det finns fart in, fast det är lite orutin och tröghet, eller vad säger du? Ja da, han går lite med homrike på ända och sån, men som sagt så är han orutinert, men han kan väldigt mycket, och på sikt så kommer det att bli en väldigt fin traver. Och så får jag passa på, eftersom var skötaren här med segern på Giant Lancer, så jag får gratulera till den med. Jo, tackar. Grattis. Tack. Och då har vi ordnings